Är du beredd då? Är du beredd? Beredd? 1, 2, 3. Snabbare. Så. Har inga mer. Har du inga? Får ta resten. Där ligger den. 3-3. Klappar den uppe. Ja, ska du stänga in skiten eller? Han har trä här i lådan. Ja, kom hit och bygga igen. Han har kommit all också. Jag hoppar ner. Bygga igen taket bara. Till trä. Jag har tycken. Ska jag göra? Jag hittar ingen. Jag hittar ju mycket som helst. Så, jag bygger. Jag bygger då. Dörr också, eller? Ja. Jag håller på med den nu. Jag har en metalldörr. Kommer inte du ha en? Metalldörr har jag. Jag har en metalldörr. Ja, men vi kan bygga till. Vet du att jag har en metalldörr? Ja, men vi kan bygga till. Så, bara så vi kan bygga in oss. Så kan vi pickaxa skiten sen. Hur fan lyckas han? Ja just det, fan. Eller vänta. LOL. Ah, LOL. Pickaxa. Han hade lite kläder ändå. Men vad fan. Jag vet inte, Hampe. Du vet, när man blir stressad och bara vill fort. Mycket, du. Han hade ju mycket metall dock. Vad jag tycker. Jag fick panik, okej? Vi ska ta bort hans såsäck. Du får göra det, jag äter. Ja, det är jobbigt. Jag håller på. Ska bara ta den här. Såsäcken, inte han. Ja, men skitsamma. Så. Hampe, skitsamma. Han hade jättemycket. Åh, de där måste vi lära oss. Han hade ju mycket kläder dock. En Thompson, jag vet inte om det var värt, men... Ja, men vad fan är det här? Har han inget mer? Men hur fan kan han fått... Hur kan han fått den där? Då måste han ha hittat den där. För att om man är så jävla lat att du inte orkar med att farma sulfur eller någonting. Det är format. Men det stämmer ju inte. Jag får inte ihop det här. Hur kan inte... Emma, du har inte tagit någonting då? Var det det enda som fanns i toolkappen var det här? Och ingen sulfur eller någonting? Jag har tagit en liten grann. Är jag bara nyfiken? Nej! Vill du lysa? Ja. Biskuppe jävel! Ja, lugn! Fan, tänk på hur du ska ta sig upp oss. Den där är inte tagen. Den här är hel. Inbetagen. Den här är hel. Första raiden då eller? Nej, vi har räddat en kille till här innan det som var online. Men du. Det, vi kan ta den här basen som blir bas. Så kan vi ta den på berget där uppe sen. Ja. Vri på huvudet så ser du en dörr där. Ja.
tänkte du där? För att bygga ihop den andra dörren. Ja, men... Jag går ut och bygger sen. Ja, ja, men... Vi tar all loot och sen bygger lådor här. Så stänger vi in den här delen bara. Om man skulle komma in. Inte tomma lådor nu. Nej, men vi får ta de som är... Ja, vi gör så här. Ja, bra nu. Bra det. Nu börjar du tänka här. Så ja, så lägger de så ja. Så ja. Lägger de där ja. Inte skjuta en rocket launcher. Så ja. Jag har inte rocket launcher på mig. Har du inte? Nej, det har jag inte. Ska jag skjuta? Nej, jag har ju MP5 på mig. Har du inte rocket launcher på dig? Ja, där har vi det. Nu har vi det. Du sa ju, jag ska skoja med dig bara. Jävla med försvarställning. Vänta, jag ska flytta på de här... Jag slängde iväg min dörr, tror jag. Ja, men det är typiskt. Jag slängde iväg min metalldörr någonstans. Vet inte ens vart. Nu lägger jag bara in skiten. Ta den där lådan. Ja, jag ska göra det. Vi får snart här. Så. Vi skiter i kläderna. Ja, inte om det är metal. Det skiter vi. Så vi kan göra så här. Så. De bästa verktygen kan du... Så. Ja, men slå nu. Så, nu kan du bygga igen det här. Ja, det ska vara så komplicerat med... Ja, jag vet inte. Nej, jag ska bygga utanför. Hampe undrar vad fan är... Man inte in. Hampe undrar vad fan är alla fönisar. Ja, jag vet inte. Det har du rätt i. Och han hade inga... Han hade massa metall. Det här hade han. Men han hade inga sulfer. Det tycker jag är konstigt. Med tanke på att han har ju dock... Det är här ute. Ska du kanske... Flytta på dig, Chokis. Ja. Nu tar jag du vägen. Ja, men förlåt då, min son. Vi kommer lämna rocket launchen här någonstans. Ja, vi kan ju ha den här basen. Vi har den här basen vid bas. Jag har en rocket kvar.